Oj, filmar du? Ja. Hur känns det första dagen? Hur känns det? Det här är en dokumentär. Eller ska jag svara på den frågan? Ja. Ja, det känns bra. Härligt väder. Har du fått ut något? Mm. Jag känner att jag har lärt. Jag känner att jag har lärt mycket sidor igen. Hade du glömt? Ja, jag hade glömt som jag gjorde. Vem lärde dig? Jag själv. Okej. Okay. Jag såg inte riktigt vad du mimade, men du kan ta det till om du vill. Jag tycker att vi tar över till Gustav nu. Okay. Är du journalist? Ja, jag blir inte djupad, men jag är journalist. Vänta, är det något då? Vad? Alltså jag menar att natten vi ska fråga något. Jaha. Har du fått ut något av det här? Flera saker. Vilken är den bästa listan hittills? Inte denna. Vilken är den bästa backen hittills? Den bästa. Alltså, bra svar. Klart, det titta nu vilket var högt vi är. Vi är väldigt högt upp. Ja. Okej, nu är vi snart framme. Nu får ni säga hej då. Hej då. Hej då.